Stackars mig som petar mig i näsan. Nu får jag ingen tjej. Stackars mig. Då är det sin songwriter. Om jag fäller ihop en och då kan man ha ett lite ner över ögat så här. Och det kommer samma sak fast på engelska. Om det gäller det röst och tittar snett uppåt. Då är det indie pop. Vänsterhiphop, det kännetecknas av att man kompar i baktakt och så kör man en regel på skånska, då är det vänsterhiphop. Marknaden bestämmer vad du får skriva, vad du får läsa. Marknaden och filmarna, de petar i din näsa. Marknaden har koll på dig och vet var du bor. Och marknaden har suger ut dig, suger ut ditt snor. I högre hiphop då skryter man lite mer om sig själv och allting man har med lite taffliga rim. Och det skulle i så fall vara: jag har flexfria fingrar, kanske retar det dig. För jag har råd att betala som petar åt mig. Jag har köpt Lamborghini och betalat min skuld. Jag har grymmaste näsan och kråkor i guld. Och om man gör det jag precis gjorde och kallar det för hiphop, det är en inskränkt parodi. Parodi, det gör man när man själv inte har någonting att säga. Parodi rimmar på ironi, vilket inte är slump. Precis som slump och plump och gump. Och det är nu det kallas att freestyla. En annan jättevanlig parodi, det är Björn Ranelid. Och då säger man i så fall: Gud tryckte in sitt indexfinger i kvinnans näsa och drog ut ett frö som sedermed skulle sås och skördas och fick människans själ en kråka som inte vägleder en drömmen av en nässprejsdusch. Men det är en metafor och ingen egen uppgjort för genre, vilket hade varit om man hette Björn Ranelid. Stand-up comedy däremot, det går ut att man namedroppar en valfri kändis och refererar till ett valfritt könsorgan och säger amen jag menar hela tiden. Det är amen jag menar, hur många har petat sig näsan någon gång? Ärligt talat, applådera nu. Över ett lure! Det är stand-up comedy, för jag har förnerat dig inför flera hundra personer då. Det kallas för stand-up comedy.